Börjar närma mig något som heter Garpenberg. 4 kilometer kvar dit, utan att jag gjort snart 50 kilometer. Snart hälften alltså. Och benen är jävligt trötta. Klockan. Jag vet inte. Sitter och trampar ut med Dalälven. Nu har vi på det här mycket för att det är inte vått. Eller något. Strax från Falun. Det är en tung dag. Mycket med jävla motvind. Insåg också när jag packade ryggsäcken hemma och kom fram till att den skulle väga 10 kilo. Började rätt oroligt och tänkte, det här blir mycket att släpa på. Det kommer bli tungt för ryggen och armar. Vad jag inte riktigt tänkte på, att alla de 10 kilo går ju direkt ner i sadeln. Kraft rakt ner i sadeln. Sen kan jag lista ut vad det innebär. Så det känns ju skönt. Avdomning. Intressanta delar. 10 kilo härlig ryggsäck.